Hej gott folk, kära liberaler och folkpartivänner. Mitt namn är Rickard Ramazzoni och bor i Södertälje. Anledningen till att jag ställer upp i valet är att vårt land Sverige har ett stort behov av nya tankar och idéer. För att tillsammans vi ska förbättra och förändra vårt samhälle. Idag jobbar jag som nämndeman i Migrationsdomstolen och tekniska nämndeman och skötare i Södertälje kommun. Samt jobbar inom produktion på Scania. De här frågorna som jag kommer att driva är flyktingspolitik, jämställdhetsfrågor och integration. När det gäller integration till exempel, då menar jag att en läkare från Iran ska inte behöva jobba som taxiförare för att kunna försörja sig, utan vi ska respektera vad den personen har för utbildning. Flyktingspolitik till exempel. Flyktingar som kommer hit ska inte nekas arbetstillstånd. För när dessa personer nekas arbetstillstånd, då blir de tvungna att jobba svart. Och jobbar man svart, då är det staten som förlorar pengar. Och samtidigt, de här personerna kommer ha väldigt svårt att integrera sig i vårt samhälle. Jämställdhetsfrågor. De system har stor behov av förändringar. Kvinnor och män ska kunna jobba på lika villkor. Jag får tacka och hoppas väl att jag ska få den här möjligheten för att få kunna driva de här frågorna som jag brinner för. För att vårt land behöver förändring och vi kommer att skapa förändring genom att få vara med i partiet och driva dessa frågor. Jag får tacka för idag och vi syns snart. Ha det bra.